Hur mycket fick vi? Hej Sture! Vill du ha en kopp kaffe? Va? Ja, tack. Vad är det ni firar? Vi har fått tillbaka pengar. Från länsförsäkringar. Nu får dina grannar 30 miljoner att dela på. Nästa gång kan du också ta del av överskottet. Byt till Länsförsäkringar Västernorrland. Nära dig.